För några veckor sedan såg ni mig testa de tre sämsta restaurangerna i Stockholm inom kategorierna pizza, pasta och sushi. Och resultaten blev inte riktigt som jag förväntade mig. Och ni var tydliga med vad ni ville ha i kommentarerna. För efter de tre sämsta är det ju självklart att jag ska testa de tre bästa. Så jag är tillbaka på Stockholms gator och har läst igenom recensionerna för att hitta de tre bästa restaurangerna enligt omdömen inom kategorierna pizza, pasta och sushi. Och vi börjar med pizza. Vi är framme utanför Tutto Bello här på Norrmalm i centrala Stockholm. Och det här ska vara Stockholms bästa pizzeria enligt recensioner på TripAdvisor. Och de vann även Traveler's Choice 2023, så jag har väldigt höga förväntningar. Tutto Bello är även rankat som nummer 32 av alla restauranger i hela Stockholm. Och det ser ganska fullsatt ut, så det här borde bli bra. Se till att gilla videon och prenumerera om ni vill se fler såna här videos. Nu ska vi gå in och käka pizza. Let's go! Så där, vi har satt oss vid vårt bord och som sagt, det är fullt med folk här. Och det är en väldigt trevlig restaurang måste jag säga. Väldigt italienskt och väldigt mysigt. Nu ska vi kolla på menyn och se vad vi ska beställa. Jag har faktiskt ingen aning vad det är för sorts pizza de serverar här. Man tänker att det ska vara så här napolitanska pizzor, för det brukar vara de som är fina. Men jag har ingen aning, så jag tänker att det här blir en överraskning för mig lika mycket som för er. De har en hel sida med pizzor här och jag vet inte riktigt vilken jag ska ta. Jag tänker att jag frågar servitrisen vilken deras bästa pizza är helt enkelt. Jag tänker den bästa pizzan från den bästa pizzarestaurangen, det borde bli bra. Hello, thank you. Which one would you say is your best pizza? I would say that the pizza di Parma and the funghi prosciutto are in the same level. Both the best. I will take the Di Parma then. Parma? Yeah. Would you like also something to drink? Yeah, I can take a glass of red wine. Red wine? Yeah. Do you need any suggestion? Do you have like a house wine? We got the Refosco. Yeah. Massiros. I'll have that one. Okay. Yeah, perfect. Thank you very much. Grejen är när en italienare står och liksom beställer av dig och han frågar vill du ha något att dricka. Då blir det att jag säger jag vill ha ett glas rödvin liksom. Vad ska jag göra? Thank you. Ska se hur huset smakar. Kallt. Jag gillar ju kallt rödvin. Det var gott. Smakar som att jag är ett rödvinsproffs där. Jag definitivt inte. Dock gillar jag rödvin. Det är en av få saker jag tycker är gott när det kommer till alkohol. Men det var kallt, vilket jag gillar. Okej, så servitören rekommenderade deras pizza di Parma som ligger på 165 kronor. De flesta pizzorna ligger mellan 145 och 165. De har någon på 195 och en margarita på 125. Men alltså 165 spänn, jag tycker inte att det är så farligt. Vi sitter liksom på Norrmalm i Stockholm och det här ska vara Stockholms bästa pizza. Så jag tycker det är ett bra pris. Och som sagt, det är väldigt trevligt att sitta här. Bra service. Så jag är väldigt taggad att se vad pizzan smakar. Om den liksom matchar allt annat. För jag tror att det här kan bli riktigt bra. Okej, så jag stod och kikade lite när pizzabagaren höll på med min pizza och han liksom knådade ut degen för hand väldigt tunt. Han använde även bordet för att göra den extra tunn. Så jag tror inte att det här är en napolitansk pizza. Det ser verkligen inte ut som en napolitansk pizza. För den är väldigt tunn, vilket jag gillar. Och den får väldigt höga kanter när han knådar ut den så där. Så han knådar ut den, kör på pizzasås, kör på mozzarella. Och sen så kör han på den här spaden och drar ut den ännu en gång så att den blir ännu tunnare. Och sen har de en
vet inte riktigt vad de har för ugn här. Jag får nästan fråga. Så det är en väldigt simpel process, men jag kan tänka mig att det är råvarorna som gör att den här pizzan blir så bra. Thank you. Okej, så här har vi pizzan och den ser galet bra ut. Okej, så vi har tomatsås, mozzarella, deras parmaskinka, vi har rucola och sen så har vi grana padano, ost på toppen. Och den här pizzadegen ser ju ut att vara perfektion. Jag tänker att jag ska inte prata för mycket. Vi hugger in. Den här är Instagram-worthy alltså. Det här är en riktigt fin pizza. Och jag fick även en pizzaslice av servitören. Så vi slicer upp den här. Jag är ju inte en pizzaslicer-proffs märker jag. Ska se vart har jag slicat här. Så som sagt, en väldigt tunn pizzadeg. Så den viker sig. Men väldigt frasig. Jag vet inte om ni kan höra det här. Om jag kan få med fraset på den här. Vänta. Det där kommer man höra. Okej, jag sitter alltså med den bästa pizzan som Stockholms bästa pizza erbjuder. Vi testar. Wow. Mm. Degen. Det här satt inte fel just nu kan jag säga. Det är en tisdag. En stressig tisdag. Sätter mig här klockan 18.42 och äter den här. Pizza och ett glas till det. Jag har inte mycket att klaga på just nu. Vi tar en till slice. Så toppingsen blir liksom huvudpunkten eller stjärnan av pizzan, första och andra tuggan. Och deras parmaskinka, tomatsåsen var liksom väldigt, väldigt mustig. Det smakar som när man liksom har långkokat en tomatsås. Den smakar väldigt mycket och lite söt också, fast på ett bra sätt. Och sen kommer man till kanten av degen som är... Alltså jag hade kunnat äta pizzakanterna med... Ingenting. Hade du gett mig pizzakantarna i en stor skål och sen lite vin till det, så hade jag suttit och tryckt liksom ett halvt kilo pizzakanter. För så god var den. Jag kan förstå vart recensionerna kommer ifrån. Nej, det här var gott. Det var väldigt gott. Förvånande att det var gott. Ja, men det var väldigt gott. Det är ju trots allt ganska simpla smaker. Om man jämför liksom en kebabpizza med liksom kebabsås, kebab på, och sen ibland är det till och med sallad på, då är ju det här lite mer liksom så här simpla råvaror. Om du frågar mig. Men alla råvaror på pizzan är ju av hög kvalitet. Och det känns verkligen. Man uppskattar verkligen kvaliteten på varenda liksom, komponent i pizzan. Nu låter jag som en riktig matkritiker. Men det är verkligen så. Det här var dunder. Parmaskinkan liksom smälter lite ovanpå pizzan. Och bara släpper ut ännu mer smak. Och jag gillar typ att grana padanon på ovanpå liksom inte är smält, för den smakar så mycket mer, och så har man smälta mozzarellan i botten istället. Nej, det här är pizza himmelriket alltså. So why do you think this is the number one ranked pizzeria in Stockholm? I would say because the quality price here is the right one. So you get a really good quality of the pizza with the high quality products from Italy, yeah, and also with a good price. So yeah, this is one. Exactly. We talked about the price and how it's not far away from, you know, the ordinary pizza you can get, but yep, the quality is so high. But this is not a Neapolitan style pizza, right? No, this one is a pizza style alla romana. Okay. So it comes a little bit more thin.
and it needs less time to levitate, so we leave it only for one day in the fridge. Okay, okay. So where is this pizza from? In Italy, like where is the original? From Rome. From Rome. Course, yeah. From Rome. Alla Romana, from Rome. Okay, okay. Yes. And well, it was amazing. Thank you so very much. Thank you. Thank you. I'll be back. Perfect. Thank you. Ja, som vi pratade om lite innan, väldigt bra pris för en sån här pizza med hög kvalitet. Liksom alla råvaror från Italien. Det var inte en napolitansk pizza som jag sa, utan det var en, vad var det, någonting panda romana, jag kommer inte ihåg vad han sa, men det var en annan sorts italiensk pizza som är lite tunnare, som vi ser att den här är, och jag tror nästan att jag föredrar den här sortens pizza, för man får liksom best of both worlds, man får en tunn pizza med bra toppings och så får man den här tjocka, krispiga, luftiga kanten, så man får allt. Och som sagt, 165 spänn mitt på Norrmalm, alltså, vill ni testa kvalitativ italiensk pizza, dra hit. Recommend. Skål. Okej, där är vi klara på Tuttobello. Är det den bästa pizzan jag någonsin käkat? Nej. Men vi pratade om det innan. Jag tror nog det är den bästa pizzan jag har käkat för 165 spänn. Och jag tror även att det är därifrån de här bra recensionerna kommer. För pengen skulle jag ändå säga att den här får lätt 4,7 av 5. Det är som sagt, det var svårt att hitta saker jag ville ändra på. Och 165 spänn, Tuttobello, starkt tumme upp. Nu drar vi vidare till pastastället som ska vara det bästa pastastället i Stockholm. Let's go! Vi har tagit oss till restaurang Esperanza som ska ha Stockholms bästa pasta. Det är egentligen Stockholms bäst rankade italienska restaurang. För när man söker på pasta kommer ju självklart italienska restauranger upp. Så jag tänker att de ska göra bra pasta. Det är också Stockholms 11:e bästa restaurang enligt omdömen. Och likt pizzerian Tuttobello vann även restaurang Esperanza Traveler's Choice 2023 på TripAdvisor. Från vad jag kan se utanför ser det här väldigt fint ut, så vi går in och checkar. Okej, vi fick oss trots allt ett bord. Vi tänkte ju inte på att det här är ju Stockholms bästa pasta, bästa italienska restaurang, så att vi borde nog bokat innan om vi skulle vara säkra på att vi skulle få en plats. Men som tur är hade de ett bord här perfekt bredvid köket, så jag tänker att vi väntar på menyn och ser vad de erbjuder. Tack snälla. Jag är här för att käka pasta. Yeah. För ryktet är att ni har Stockholms bästa pasta. Mm-hmm. Så jag tänkte kolla lite vad du rekommenderar för pasta. Ja, vad tycker du om för pasta? Ja, jag tycker om allt. Jag vill ha den som är bäst. Den som är bäst? Ja. Jag tycker att våra pastatelli är väldigt rolig. Mm. Den här. Okej. Okay. Den är väldigt speciell. Vi gör degen alltihop på alla menyn. Den är gjort på lite parmesan, lite muskot, lite brödsmulor. Okej. Okay. Så den är lite mer som en gnocchi än en al dente pasta. Okej. Okay. Jättetrevligt, med lite sausage, lite sparris och tomat. Uh-huh. Salt och peppar, olivolja. Okay. Annars tycker vi om tryffel, så har vi en supertrevlig typ av pasta. Okay. Med en tagliatelle. Och då använder vi färsk tryffel. Uh-huh. Så den får inte den här typen smaken som många andra restauranger får, den blir för mycket. Ja, men jag gillar ju som sagt allt, men jag tänker det här lät ju lite speciellt. Mm. Och det är ju recept taget från kökschefen här, så jag tänker att det blir nog perfekt. Vi kör på den. Vi testar. Yes. Super, jag kan behålla den. Vad gör vi så? Yes, tack snälla. Vill du ha någonting att dricka? Ja, men vatten blir bra. Jag drack röv i pizzerian. Så det, ja, men då också. Jag håller mig bara till vattnet, tack. Okej, jag vet inte om ni hörde servitrisen om prata. Men jag tog deras, och ni får ursäkta mitt uttal på allting. Deras passatelli, asparagi, salsiccia. Och den kostar 275 kronor. Och det är ett recept taget från kökschef Mirko Godis farmor. Från Marché. Och pastan görs på brödsmulor, parmesan, mjöl, ägg, citronskal och muskot. Vilket låter väldigt speciellt. Jag kände att om jag ska testa Stockholms bästa pasta,
du ska inte ta en vanlig biffpasta eller någonting som alla andra har, utan något speciellt liksom. Det här är ju verkligen speciellt. Det här är ju morfarmors recept liksom. Så det är som en gnocchi, tror jag hon sa. Och den serveras med tomater, salsiccia, gransparris, pecorino och eller pepperoncino och lök. Det här ska bli väldigt spännande. 275 spänn som sagt, så det är lite dyrare pasta, men det här stället känns som ett sånt ställe som borde ha lite dyrare priser, för det är jättefint här. Jag ser nog lite för underklädd ut för att vara här, om jag ska vara helt ärlig. Alltså, färskt varmt bröd med olivolja och lite salt. Det sitter aldrig fel. Ja, men perfekt. Tack snälla. Okej, så här har vi min pasta. Den ser ju otroligt vacker ut om du frågar mig. Och exakt det jag ville, något speciellt. Någonting jag aldrig har käkat igen också, skulle jag säga. Jag kan inte minnas att jag har käkat något lik det här. Så det här ska bli väldigt spännande. Man ser på pastan att den är lite annorlunda. Det är ju som sagt brödsmulor inuti, och det var lite andra grejer som jag berättade om innan. Så den ser nästan ut som mjuka ostbågar, fast på ett bra sätt. För den ser lite ut som ostbågar. Men jag ska inte prata för mycket. Jag tänker att jag tar en tugga med alla ingredienser på och ser vad den går för. Jag älskar ju alla de här ingredienserna. Sparris är jag ett stort fan av. Jag gillar ju tillagade tomater, inte råtomater som ni vet, men de här är tillagade och de är liksom kokta. Och salsichan är riktigt smakrik. Det här var väldigt gott. Jag brukar faktiskt vilja salta maten när jag är på restaurang. Alltså, det är väldigt sällan jag inte saltar maten, men jag känner typ inte att det behövs här. Dock, lite svartpeppar tror jag hade gjort den här pastan lite bättre. Sen så, vi bor i Sverige, folk är väldigt känsliga. Jag vet folk som tycker att svartpeppar är starkt liksom, så jag köper att de inte liksom tjuffar på massa svartpeppar. Men jag är halvserb och gillar det starkt och lite kryddigt. Men alltså, den här pastan var väldigt speciell som sagt. Jag tror aldrig jag har käkat något som är likt det här. Som ni såg så gör de ju pastadegen, självklart pastadegen här i restaurangen. Man kan till och med se när man kollar in hur de liksom maler ut pastan i den här intressanta formen. Allt smakar färskt, allt smakar otroligt gott. Nu när jag tänker tillbaka på pastan vi åt i förra avsnittet, så kan jag ändå liksom förstå skillnaden. Det handlar ju lite om hur kräsen man är. Ni är många som har kommenterat att du är för snäll. Jag kanske är för snäll, men jag är också så här, jag tycker att allt är gott. Men såklart, det här är otroligt mycket godare. Det här var fantastiskt gott. Jag blir bara glad. Det är som servitrisen sa, det blir liksom som en gnocchi typ. För det är inte en gnocchi, för gnocchi brukar ju ha, vad är det? Gnocchi har potatis, så är det. Och den här har parmesan och brödsmulor. Så det blir ju lite så här åt gnocchi-hållet, fast ändå inte. Som sagt, väldigt speciellt, men väldigt gott. Farmor i Italien vet vad hon gör alltså. Jag sitter och läser några av recensionerna här på TripAdvisor som vi går ut efter när vi hittar de här restaurangerna. Och något som kommer upp väldigt mycket är, utöver att det är väldigt gott, att personalen är väldigt trevlig, att det är bra service. Och det kan jag verkligen hålla med om, för alla som vi har träffat hittills har varit jättetrevliga och glada miner,
Det är väldigt trevligt att sitta här. Så om du vill ta ut din tjej eller kille på dejt kan jag verkligen rekommendera, för servicen är väldigt bra och det är riktigt mysigt att sitta här. Nu fick vi en plats här lite bort från allt annat, men det är ju en fin italiensk restaurang. Så det är romantiskt och det är trevligt. Okej, jag tänker att jag ska ställa några frågor till servitrisen här. Vad tror du gör er till den bästa fasta restaurangen i Stockholm, enligt omdömen? Alltså jag tror det är hela upplevelsen. Alltså det är många personer som, alltså vi är från Italien, vi i servicen och vi i köket, ja. De är från Italien, så vi är passionerade med mat. Mm. Alltså vi älskar mat, så vi tar in mycket grejer som, alltså svenskarna, de har inte testat förut. Mm. Till exempel. Ja, men jag hade aldrig testat det här innan. Det här är något som vi har tagit in i Sverige, ja. Så det är någonting jätteroligt att testa och det är min favorit. Så det, ja, jag tror det är det. Ja, men det var supergott. Ja. Är det någon speciell region eller stad liksom där allt kommer ifrån? Alltså, i våra menyer, det är mest från Marke. Så det är mest i mitten av Italien. Ja. Så den ligger lite här vid kusten. Och vi har mest rätter med fisk för att han är specialiserad i fiskrätter. Ja. Så det är mest Marke. Men sen när vi pratar om våra viner, det är mest Toscana. Så vi brukar skära ner med personalen och plocka lite druvor. Så vi jobbar mer med Toscana. Okay. Så det är lite blandat, men det finns alltså hela Italien. Ja. Okej, okay. Men för det här är ju ingen pasta-restaurang, det är en italiensk restaurang. Exakt. Skulle ni säga att ni är mest fokuserat på pasta eller är det liksom... Alltså jag skulle säga ja. Ja, för jag är ju här för att se den bästa pastan, ja. Och när jag sökte på bästa pastan så kom den här upp. Men det står ju också att det är ingen pasta-restaurang utan det är en italiensk restaurang. Ja, exakt. Restaurang. Det finns lite olika. Så om man vill ha kött eller om man vill ha fisk, absolut. Det finns några rätter, men jag skulle säga att det är mest pasta. Ja, okej. Okay. Ja, men... Det känns som att jag har hittat rätt. Ja, hoppas vi. Ja, men super. Tack snälla. Tack själv. Tack. Sista tuggan. Som sagt, jag har inget dåligt att säga. Är det här den bästa pastan jag någonsin har käkat? Det tror jag inte. Men det handlar inte om att just den här pastan inte är den bästa, utan just den här rätten. Jag tror att jag personligen hade gillat... Ja, men kanske något mer liksom en krämig pasta mer. För det här var ändå så här simpla ingredienser. Det var inte, det behövdes inte en krämig sås för att det skulle vara gott, utan ingredienserna fick liksom tala för sig själva. Vilket också gör att jag tycker om den lite mer, för att den är så simpel men ändå så god. Och det säger ju lite att det är kvalitet på det här stället. Så att det här kan vara Stockholms bästa pastaställe, det är ändå redo att hålla med om. Jag har ju inte testat alla andra ställen som finns, men mycket möjligt. Nu börjar ändå klockan bli ganska mycket, så jag ska åka hem och så åker vi ut imorgon igen för att se vad Stockholms bästa sushi har att erbjuda. Det är en ny dag och sommaren verkar äntligen vara här. Jag står utanför vad som ska vara Stockholms absolut bästa sushi enligt omdömen, Hattori Sushi Devil. Det finns väldigt många bra recensioner om det här sushi-stället och de är rankade som nummer 34 av alla restauranger i Stockholm på TripAdvisor. Så jag har väldigt höga förväntningar. Jag älskar sushi, så vi går in och testar. Okej, vi är framme i restaurangen. Det är inte jättemycket folk här just nu, men jag hörde att det kommer vara smockat alldeles strax. Vi är ganska tidiga, de öppnade inte för så jättelänge sedan. Så det är nice, vi har ett bord. Jag tänker att jag kommer få en meny alldeles strax så ska vi kika på deras meny. För jag har hört att den ska vara speciell för att vara en... Det är inte som en vanlig sushi-meny det här. Något som jag tycker är väldigt intressant är att alla tre restaurangerna i den här videon ligger i Norrmalm. Jag vet inte om det är någonting med Norrmalm och bra restauranger, men alla tre ligger i Norrmalm. Kanske inte jättekonstigt, men man tänker ju typ att Gamla stan, jag vet inte, Norrmalm verkar i alla fall vara stället för bra restauranger. Men ja, vi beställer. Okej, jag har fått en meny här, så jag tänker att vi kikar lite. Jag tänker att jag vill testa lite olika saker för att se vad de går för. Men jag vet inte riktigt om de har någonting liksom speciellt som de gör annorlunda eller bättre än alla andra. Så jag ska fråga servitören
vad jag borde ta helt enkelt. Du får jättegärna hjälpa till här. Välkommen grabbar. Tack så jättemycket. Välkommen till Aaltori. Men jag tycker så här att om du är här första gången och aldrig varit här förut, tycker jag att vi kan plocka ihop lite goda saker, både från Isaka meny. Och Isaka är våra smårätter från varmköket. Och sen lite roliga saker, lite sashimi, lite nigiri, lite rullar, så där ni får prova verkligen vad vi är bra på. Och när det kommer till fisk och skaljor, ni uppskattar allt. Ja, jag gillar gärna att testa nytt också. Ja. Alltså jag tror att det är ganska mycket, vi är väldigt bra på att vi jobbar väldigt mycket säsongsbaserat. Mm. Alla fisk och skaljor som vi har i sushibaren är baserat på säsong. Och vi har 14 olika sorters fisk idag. Okej. Jag har svårt att tänka mig att du har provat alla typer av sushi på nigiri. Men vi får det har se. Jag också. Jag plockar upp lite gott och blandat så får ni se. Ja, det låter skitbra. Mm. Ja. Det brukar bli bra så. Tack så jättemycket. Vad vill ni dricka? Jag tror nästan att jag nöjer mig med... Ja, men jag kan ta Cola Zero, Pepsi Max. Okej. Okay. Det räcker för mig. Okej. Okay. Ska vi inte prova en japansk läsk istället då, nu när vi ska... Ja, med 100%. Så får en... Jag visste inte att ni hade det. Jo, men jag tänker så här, vi har Cola Zero och sånt också. Men nu när vi ska äta Vi kör det. Asiatiskt, det kanske gott att testa något asiatiskt då. Ja, 100%. Välkomna. Tack så jättemycket. Okej. Jag tror att det där är chefen av restaurangen. Och han ska alltså lägga ihop en liten meny här till mig nu som jag ska... Så jag får testa det mesta helt enkelt. 14 olika fisk som de hade. Det lät så mycket. Och så ska jag få en asiatisk läsk. Japansk läsk. Det här, nu vart jag taggad alltså. Jag kommer få testa, få en smakupplevelse. Kommer en japansk läsk som heter Choya. Det här är, om man skulle säga, det är en lemonad. Ja. Fast alltså det är en läsk gjord på yuzu-frukten. Ja. Japansk citrusfrukt. Okej. Som är väldigt, väldigt gott. Syrligt, när det är så här varmt ute också. Choya, alltid gott som en lemonad. Lite små bubblor, om man ska dricka alkoholfritt. Vi har väldigt mycket alkohol också, som du ser. Ja, jag ser men det. Ja, men det... Men idag kör vi choya. Jag får komma tillbaka och testa. Yes. Har ni så här mycket japanska viner också? Eller grej sake. Sake. Japansk vin, alltså det är sake, risvin. Ja. Absolut. Mycket sake har vi. Ja. Vi har väldigt mycket champagne, vi har egen champagne. Ja. Vi har ganska mycket cocktails, bra öl som passar vår mat. Gott, fräscht. Passar perfekt idag när det är varmt. När det är varmt. Nice. Ja, men den här var väldigt god. Den smakar verkligen alltså sommar. Väldigt svalkande. Alltså den här har man ju bredvid poolen eller stranden eller sjön. Jag kan inte kolla om den är zero eller inte för det står på japanska. Jag kan inte läsa det här. Men jag tänker det spelar ingen roll. Det är varmt, vi undrar oss vad det nu är. Det var väldigt gott i alla fall. Och alltså den här restaurangen måste ju vara den finaste sushi-restaurangen jag har suttit i eller sett egentligen. Alltså, det är liksom en blandning av fina liksom statyer och japanska dekorationer samtidigt som det är väldigt elegant med liksom kristalllampor. Är väldigt fint alltså. Jag ser verkligen fram emot att testa den här sushin. Sashimi tänker jag vi ska börja med. Det är alltid trevligt att börja med lite sashimi. Okej. Och det här är två av mina absolut favoritfiskar. Ja. Så tycker jag att första gången när man är här, då tycker jag att man ska absolut testa det. Det här har vi en blåfena tonfisk. Den kommer, det är en spansk blåfena, det är en torro. Det betyder den feta delen på tonfisken. Men det här kommer från östkusten i Spanien. Det här anses vara en av de bästa blåfena tonfisk man kan äta i Europa. Okay. Så det här får vi från en av våra fantastiska leverantörer. Så att den feta delen, det har du käkat wagyu förut? Wagyu har käkat en gång, ja. Så det här är havets wagyu. Okej, okay, havets wagyu. Havets wagyu. Den är lite lätt halsad, inte bara själva filé. Vi river lite färsk wasabi, får en lite rökig soja som vi gör. Så att man behöver ingen soja, den är redan klar.
Okay. Och så har vi här min favoritfisk. Det är vår fantastiska hamachi. Mm. Hamachi är en fisk som är besläktad med makrillen. Men påminner extremt mycket om tonfisk. Lite köttigare i texturen. Vad vi gör med den här, den är lätt hastad också. Ligger i ponzu. Ponzu blandning av sojasås och citruslukter. Lite korianderolja. Salsa, shiso, lite stenbitsrom och riven rättika. Så allt som är där på tallriken är väldigt viktigt att det ska följa med. Så det är det som gör smakerna. Men hade jag fått de här två så hade jag börjat med blåfenan. Okay. Så hade jag avslutat med hamachi. Blåfena, hamachi. Ja, blåfena, okay. Tonfisk. Ja, exakt. Och det här var, vad var det för... Hamachi. Yellowtail på engelska. Okej. Okay. Ja, spännande, spännande. Ja. Det här är saker jag aldrig har testat innan. Nej, men du, då börjar vi direkt med de två absolut finaste fiskarna jag har i sushibaren. Tack snälla. Tack snälla. Tack snälla. Hoppas du smakar. Tack. Tack. Det här var inte jag beredd på alltså. Jag visste att det här skulle vara bra sushi, men jag har liksom fått, alltså tonfisken, Rolls Royce av tonfisk har jag fått. Jag har fått liksom wagyu av tonfisk. Okej, okay, så han rekommenderade som sagt att testa tonfisken först, så jag gör det. Och det är väldigt mycket grejer på den här tallriken, alltså vi har, jag kommer inte ihåg vad det gula var för någonting. Vi har lite löjrom på, eller det kanske inte ens är löjrom, det kanske är något annat. Det känns nästan som att det här är nästan för fint för mig. Men det är det inte. Jag måste bara smaka. Jag vill få med lite av allt i... Eller nej, vet du vad? Jag vill börja med att endast testa den här tonfisken som ska vara det bästa någonsin typ. Jag är typ nervös. Den smälter i min mun. Vad är det här? Du måste testa det här alltså. Vad i hela... Jag tror det var den godaste tuggan av fisk jag någonsin har stoppat i min mun. No cap. Vad är det här? Alltså jag behövde inte ens tugga på det. Jag behövde bara trycka tungan mot den. Alltså, Rolls Royce av fisk. Det är det här. What the... Herregud vad gott. Jag trodde inte ens att jag gillade fisk så här mycket. Herregud vad gott det var. Man har ju fått massa goda tillbehör till. Så tanken är väl att man ska äta allting tillsammans. Så jag gör... Jag sätter ihop en tugga med allting här. Får se om jag får in det här i min mun. Alltså, wow, det här var, wow, jag kommer spara den här till dig. Jag sparar inte kameramannen för han måste testa det här. Jag tänker att vi går över till nästa, Yellowtail, jag kommer inte ihåg vad den hette, hasho någonting. Yellowtail var det. Också väldigt, liksom, exklusivt. Jag tänker att jag ska ta en tugga med allting direkt. För han sa att allting som är på tallriken är viktigt till den här fisken. Så vi komponerar ihop en tugga som har lite av allt, tänker jag. Den ligger i någon sorts buljong också. Jag har en tugga med allting. Vi testar. Den här smälter också i munnen. Jag visste inte att det kunde vara sån skillnad på fisk och fisk. Alltså man vet ju när det är bra kvalitet på fisk och dålig kvalitet, liksom lax och sånt. Men jag visste inte att det fanns liksom så här stora skillnader på... Jag visste inte att fisk kunde vara så här gott, det är det jag försöker säga. Det här var, jag känner ju att det är chimichurri på, koriander. Jag är ju inte ett jättestort fan av koriander. Men det här var en sån här rätt som koriander passade i. Det finns få saker jag tycker koriander passar i. Typ tacos med mango och kyckling tycker jag att koriander passar i. Också otroligt gott. Jag tror jag föredrar första tonfisken lite mer. Men om inte... Alltså det här är också en av de godaste fiskarna jag någonsin smakat hela mitt liv. Det här är sjukt. Alltså. Så. Kameramannen fick såklart smaka båda fiskarna också. Han håller med mig kan man säga. Vi har dammat ganska mycket nu. Jag sitter och småäter på resten här. Som ni vet lämnar jag väldigt sällan de mat kvar.
Alltså om det här bara är början också. Jag hade kunnat känna mig nöjd nu. Jag hade kunnat gå ifrån och säga, jag fattar att det här är Stockholms bästa sushi. Jag har inte ens käkat sushi än. Ni får stanna kvar och se vad som kommer därnäst. Jag vet inte själv, det är det som är så spännande med det här. För jag har inte beställt någonting, utan han bara kommer med grejer. Om ni har kollat hela vägen hit och tycker om såna här videos, se till att gilla videon, prenumerera om du inte redan har gjort det. Det uppskattas. Så kommer vi fortsätta göra såna här videos till er. Den här passade bra till sushi alltså. Vi ska prova lite vad vi är bra på från Isakaya-menyn också. Så att, vi börjar med vårt smörstekta hälflundra som vi lindrar i savojkål. Lite bränd grädde, lite potatisterrin som vi gör själva och så toppar det med lite forellrom. Och här har vi en väldigt favorit, passar väldigt bra till säsongen. Det är tre sorters tomater. Okay. Det är färska, picklade och gravade. Och så gör vi en egen färsk ost som vi smaksätter med thai basilika och lite olika korianderolja och sånt. Extremt mycket umami där. Så att jag skulle uppskatta om ni börjar med hälleflunda. Och så äter ni lite sånt och så kommer en trevlig sushi-tallrik till er alldeles strax. Ja, det låter. Är det här, skulle du säga att hälleflundran påminner om pilgrimsmussla stekt? Nej, det är absolut inte. Det är inte två, alls? Nej, inte alls. Och anledningen att ni inte fått pilgrimsmusslan, vi kommer att äta pilgrimsmusslan eller kammusslan på nigiri. Okay. Så ni kommer få det där. Okay. Så det här, det är lite tanke att vi ska inte vara kaka på kaka. Så att det ni får är nu hälleflundran. Den här ska bli väldigt spännande för mina följare vet, för det är någonting jag pratar om ofta. Jag är inget fan av rå tomat. Ja, vad kul. Och jag säger alltid, jag pillar alltid bort rå tomat. Men jag försöker gilla. Jag gillar soltorkade tomater, jag gillar picklad. Så det här är ett riktigt test. Och då är det väldigt viktigt att du ska blanda alla smaker. Ja. Du ska inte peta, du ska ta alla smaker. Som andra ord, gillar jag det här så gör du det bra. För jag är inget fan av rå tomat. Men jag vill att du börjar där. Yes, jag börjar här. Ja, ni hörde honom. Hälleflundra. Jag behöver inte presentera allting igen, men jag vill bara äta det här. Det ser fantastiskt ut. Okej, då kör vi. Jag älskar ju stekta pilgrimsmusslor. Så jag trodde typ att det här skulle vara när han ställde ner det. Men det här är hälleflundra. Och han sa att det inte var som pilgrimsmussla. Vi kommer tydligen få pilgrimsmussla i nigirin sen. Hälleflundra, jag har nog aldrig käkat hälleflundra på det här sättet. Det känns som att det här kommer vara en röd tråd på det här besöket. Att det kommer vara saker jag aldrig har testat förut. Vilket jag älskar. Jag tänker att jag tar en tugga av den här. Allting bara smälter i munnen här. Om du inte har tänder, det gör inget. Åk hit och käka. Det går. Potatisen ser knaprig ut, så det kanske behövs tänder för den här. Jag vill liksom så här ta små tuggar. Jag är ju inte en person som brukar ta små tuggar. Jag är väldigt, vad ska man säga, glupsk av mig. Men man måste nog vara lite försiktig. Man ser att det är en massa så här lager potatis. Sådana här som man brukar se på TikTok när folk är så här lager med massa smör och grejer. Aldrig testat det här. Alltså, wow. Det här är väldigt gott. Alltså, jag kommer säkert vara väldigt upprepande i den här videon, känner jag. Allt smälter, allt är gott. Vad ska jag göra? Det är jättegott. Väldigt annorlunda från den förra rätten. Det här blir lite mer varmt. Det är lite liksom smörig potatis. Det är hälleflundra som är förmodligen den godaste hälleflundran jag någonsin ätit också. Ännu en gång. Vad ska jag säga liksom? Man känner att det här är lyxigt. Det ser man även på deras meny. Allting är ganska dyrt och då får man ju också höga förväntningar. För om det ska liksom vara sådana priser så måste de ju leverera och det gör de. Det kan jag säga. Jag skulle inte tveka att gå tillbaka hit och lägga stora pengar på deras mat igen för att de levererar. Så som sagt, det känns verkligen som att man får kvalitet i varje tugga. Man betalar för det, men man får det man betalar för. Sen så ska det tilläggas att min definition av dyrt kanske inte är samma som alla andra. Så jag är ändå liksom nyligen student,
har inte käkat så här fin sushi innan, inte fin havs, alltså fisk på restaurang innan för den delen, eller jag tar väldigt sällan fisk. Så att ni får ta vad jag säger med en nypa salt där, för jag tror att ni matfantaster där hemma som sitter och kollar kanske inte tycker att det är så dyrt. Jag vet inte, jag har dålig koll på vad saker borde kosta och vad saker inte borde kosta. Jag har koll på det jag brukar äta och det här brukar inte jag käka. Otroligt gott var det i alla fall, så jag borde nog käka oftare. Okej, vi går över till den här rätten. Jag är lite nervös för jag vill fortsätta på det här spåret att jag tycker allt är så fantastiskt gott. Men ni vet vad jag tycker om råtomat. Jag är inte det största fanet av råtomat. Det är dock picklad tomat, det är råtomat eller färsk. Och det var någon mer form av tomat. Han sa det innan. På någon form av kräm här. Jag skulle få varje tomat i tuggan, sa han. Så vi tar en av varje. Och ni vet, jag vill ju gilla råtomat. Det är ju verkligen någonting jag försöker lära mig gilla. Men jag gör det bara inte. Så jag sa det till honom, jag vet inte om ni hörde det. Att, om jag tycker om det här, då gör du saker bra här. Alltså, för jag borde inte tycka det här är gott. Vi testar. Folk brukar skriva till mig, men du måste testa körsbärstomater, du måste testa plommontomater. De är söta. Jag har testat plommontomater, jag har testat körsbärstomater innan. Jag tycker inte att de är söta. Men den här var söt. Den här var söt, den här var god. Om jag kunde hitta den här på ICA varje gång jag handlar, då hade jag tagit den. För, alltså vad är det här? Hur kan en sån här sak som jag inte borde gilla vara så gott? Tomater och liksom mascarpone, eller vad sa han att det var? Det mascarpone? Vi får klippa in vad han sa att det var. Dock svårt att äta med pinnar. Jag fick gaffel och kniv, men jag kände att jag är på en så fin japansk restaurang. Jag måste äta med pinnar. Alltså det var väldigt fräscht, väldigt syrligt. Men också, som han sa, väldigt mycket umami. För tomater är väldigt rika umami. Jag gillar verkligen inte råtomat. Ni som har följt mig länge vet det. Så faktumet att jag vill fortsätta äta det här, det säger allt. Du fick mig att gilla tomat, råtomat. Det fick du. Alltså folk brukar kommentera, du måste käka plommontomater, körsbärstomater. Det är gott, det är sött. Tycker aldrig det är gott. Men det här, alltså en tomat som nästan bara är uppgjord av tomat. Eller en rätt som nästan är bara uppgjord av tomat. Och, vad var det vita, sa du? Det är färskost som vi gör med thai basilika och exakt. Var det mascarpone? Mynta och massa med smaker. Ja, alltså att otroligt gott. Alltså verkligen. Det kommer komma sushi. Alltså vi ska testa Stockholms bästa sushi. Och vi har liksom inte ens kommit till sushi än, men jag är liksom redan såld på det här stället. Han har liksom vunnit mitt hjärta, min åsikt, allting. Ja, vad ska jag säga? Fått ut lite nigiri för er. Jag vill att ni börjar med det som är halstad. För det är godast när det är ny halstad, när man bränner dem precis. Okay. Eller flundran. Vi har en ål som vi grillar med lite lätt. Toppar den med lite japansk senap.
rörräkorna med lite vitlöksmajo, friterad koriander. Och en absolut favorit, då är det kammusslorna, pigginsmusslorna. Ja. Man får inte kalla dem för pigginsmusslor, för det är kammus. Okay. Och så har vi gjort en gunka på hiramasa. Det är samma, så det är nästan likt hamachi fast lite magrare. Okay. Så försök få med hela den här biten. Bit inte av det. Nej, men jag biter aldrig av sushi. Perfekt. Så att jag skulle säga när ni har kommit lite halvvägs, så har vi en tempura-rulle, en av våra signaturmackis. Okay. Där vi gör en ceviche i grunden. Ceviche, ni vet säkert vad det är, alltså där man citrusmarinerar vita fiskar. Mm, mm, mm. Friterar en svart vitlöksmajo, friterar rödlök och koriander, extremt mycket umami. Jag skulle säga ta det lugnt med sushi, eller soja till våra sushi. Man behöver inte använda så mycket soja, smakerna är redan där. Lite citrussoja som vi gör själva, passar väldigt bra till den. Jag skulle säga nigiri, här har ni en rökig soja om man skulle bara vilja ha lite soja. Men jag hade inte köpt någon soja alls. För jag testar både och. Kör både och. Men börja med hälleflundran, går ni neråt. Men typ, jag skulle säga kammusslan nummer 2 eller 3. Så okay. Kan ni hoppa på lite tempura-rulle. Ja, det är men jag kör lite. Mm. Det ser brutalt ut. Mm. Jag är ju nyfiken på vad du tycker om. Jag brukar, du kommer döda mig. Jag brukar ju lägga wasabi i sojan. Det gör det och inte sen här. Brukar jag lägga ingefära på sushibiten. Nej, det gör du inte här heller. Ingefära emellan för att du förstör de här smakerna. Ja. Du kommer förstå när du äter första biten. Jag hade inte vågat göra det här, men det är det jag brukar göra. Nej, men nu gör vi inte det här. Nej. Så du gör det på vårat. Hoppas smaka. Tack snälla. Ja, vi fick in sushi här nu. Alltså som sagt, jag har inte beställt någonting. Men jag trodde inte att vi skulle få in så här mycket. Ja, här har vi liksom halstrat. Så vi skulle börja med det. Jag kommer inte ihåg vad alla de här olika fiskar. Jag hörde ål, jag hörde mussla. Det var väldigt mycket. Och han sa att man ska inte... Han skulle inte haft någon soja till överhuvudtaget. För att inte förstöra smakerna liksom. Lite rökig soja hade vi. Vi hade rökig soja. Vi hade deras hemmagjorda... citronsoja tror jag han sa som skulle passa bättre till rullen, tempura-rullen. Jag kommer testa utan och sen kommer jag kanske ta lite. Jag älskar ju soja. Jag tror att många av er håller med mig. Soja är ju svingott i sushi. Och jag ska inte lägga i wasabi i soja. Jag ska inte äta ingefäran till sushi även fast jag gillar det. Vi ska äta på deras sätt nu. Det här, vi hugger in. Jag har nog aldrig haft så här höga förväntningar på sushi, men det känns som att efter allt jag varit med om hittills så borde jag ha höga förväntningar. Vi testar den här, alltså det vattnas i min mun. Vi testar den här bara som den är. Jag vill doppa den i soja, men jag lyssnar på servitören, chefen. Vi börjar så här. Man känner den här flamberingen på. Det smakar nästan, det smakar som att de har hållit den över en brasa liksom. Det är verkligen den här rökiga. Han skojade inte när han pratade om att deras fisk är något speciellt här. Han sa det innan, jag vet inte om vi fick med det. Men ännu en gång, den smälter i munnen. Det är helt sjukt hur god deras fisk är. Jag kommer aldrig uppskatta, jo det kommer jag, men jag kommer inte uppskatta vanlig sushi lika mycket efter det här. Det här är helt sjukt. Vi går vidare till deras ål. Ål, jag tror aldrig jag har käkat ål. Han sa ål va? Testar. Wow, alltså det här är så gott, det är så gott. Jag tar ingen fara på, men emellan. Rensa paletten. Wow. Alltså det är otroligt gott utan soja. Jag vill dock testa de här med sojan då. Men jag ska ge alla en chans utan soja. Vi skulle gå vidare till musslan. Det här är ju inte pilgrimsmussla sa han. Det hette ju något annat i den här formen. Men det är som pilgrimsmussla fast man fick inte säga det. Den här biten ser ju också väldigt brutal ut. Det är inte snålt med någonting här liksom. Det är mycket fisk på de här bitarna. Alltså jag kan inte förklara. Jag hade kunnat ta den här biten och bara lägga den i halsen och bara svälja. Den var som en mjukt moln, lent moln. Herregud vad gott det här är. Alltså herregud.
allting i den här videon, pizzan, pastan, allting har varit dunder. Men jag har aldrig blivit så blown away av någonting som den här sushin och allt annat vi har fått på den här restaurangen. Allt annat har liksom varit så här gott, men ändå saker man har smakat innan, typ. Men det här är liksom allt mindblowing för mig. Alltså, ni kanske tror att jag överdriver, men åk hit och testa deras sushi och deras fisk så kommer ni förstå vad jag menar. Och jag får ingenting för att säga det här. Det här är bara min genuina åsikt. Wow. Vi går vidare. Jag har ju ganska mycket att testa, så jag ska försöka att inte prata för mycket. Han rekommenderade att ta hela tuggan på den här för att få med alla smaker. Det skulle jag gjort ändå, för jag tar alltid hela. Men den ser väldigt speciell ut, den här biten. Jag kommer inte ihåg vad det är på, helt ärligt. Det är sparris på sig i alla fall. Jättegott. Väldigt fräsch. Den jag gillade minst av alla de här hittills var den. Inte för att den inte var god. Bara för att jag tyckte inte den var lika god. Men den var mer så här syrlig och fräsch, frisk. Vilket jag tycker är gott. Men jag tycker att det andra passar mig lite mer i smaken. Sista då. Räkan. Den halsade räkan. Flamberad, antar jag. Innan du stoppar den i munnen. Jag har käkat räka på sushi innan, eller räksushi innan, men aldrig någon som ser ut så här. Mm. Jag brukar faktiskt äta stjärten, men den följer inte med in i munnen nu, så då äter jag den inte. Jag vill testa de här med soja också, men jag tänker att vi går vidare till tempura-rullen. Allt är ju samma här, så jag tänker att jag testar den först. De här ser ju helt maxade ut. Alltså, friterat. Vi har någon... alltså, jag är så dålig på att komma ihåg vad folk säger. Han har ju sagt allting. Det är så många olika saker. Jag kommer inte se ihåg. Jag kommer inte se ihåg vad det är den här. Kommer du ihåg vad det är den här? Jag ska smaka och se vad det är. Vi har något som är friterat. Friterad lök. Någon svart sås. Jag måste checka minnet. Men smaklökarna funkar i alla fall. Bror. Alltså, hörde ni crunchet på det där? ASMR. Vad är det här? Wow. Jag ska testa med soja också. Han sa att deras hemmagjorda citronsoja skulle passa bättre till den här. Men rökig soja lät väldigt spännande och gott. Och jag gillar ju citron, för det passar väldigt bra till väldigt mycket mat. Men den här var redan ganska fräsch. Alltså, den är ju friterad. De har verkligen balanserat smakerna bra på den här, för den är friterad. Inte lika fräsch som vanlig sushi kan vara. Men de har någon syrlighet på, eller i, som gör att den är väldigt balanserad. Så jag kör lite rökig soja. För jag älskar soja. Ser hur det smakar. Team soja. Jag förstår vad han menar med att man uppskattar smakerna mer utan soja, för då känner man verkligen allting bättre. Men vi älskar soja för mycket. Jag blev så blown away av den här, så att jag tänker att den här med soja, jag vill nästan lägga på en ingefära bit. Jag vill nästan lägga på en ingefärbit på tuggan. Han sa att man förstör liksom smaken, för att den ska inte vara där. De har komposterat ihop biten så att den ska vara perfekt som den är. Jag vill lägga på. Jag ska vara respektfull. Nej, men jag... Han sa att jag inte ska göra det här. Så jag ska jag göra det. Ali, om du ser det här. Jag ber om ursäkt. Jag testade den utan soja, utan någonting. Men nu kör vi den på mitt sätt. Jag kommer aldrig få komma tillbaka. Svingott alltså. Jag skiter i vad alla ni sushi-fantaster säger. Eller nej, jag skiter inte i er. Men det är väldigt gott med ingefära på sushi. Och jag förstår typ att den inte hör till överallt, liksom, att den inte passar. Jag kan tänka mig att
exempelvis ålen här, den hade inte jag nödvändigtvis velat ha ingefära på. För den känns redan lite, det känns bara inte som att den hör till. Den här var lite mer fräsch, den här är lite mer, den har redan sås på och jag känner liksom att det inte behövs. Men med soja, nu blev det inte lite soja, nu blev det mycket soja. Mm. Den här sojan var verkligen rökig också. Det var inte någon ordinary soja. Alltså jag har ju liksom en hel rulle kvar. Mr. Cameraman kommer få hjälpa mig med det här, för jag kommer inte äta upp allting. Men nu har jag testat allting. Alltså wow. Jag kan ju med säkerhet säga att det här är den godaste sushi jag har käkat. Alltså utan tvekan. Jag har ju inte varit i Japan liksom och testat sushi som vissa andra, och jag har käkat på vanliga sushi-ställen skulle jag säga överlag. Jag var på ett väldigt fint sushi-ställe i Nordmakedonien. Var jag på ett väldigt fint sushi-ställe. Så jag har testat bra sushi innan. Men det här, det är på, nu är vi på en annan nivå alltså. Stockholms bästa sushi. Mycket möjligt. Mycket möjligt. Redo att hålla med era omdömen, TripAdvisor. Jag tänker att jag måste testa deras hemmagjorda citronsoja också, så att jag har testat allt. Men ja, vad ska man mer säga? Det känns som att vi har sagt väldigt mycket i den här videon. Väldigt mycket bra i helhet. Den här restaurangen kan jag verkligen rekommendera er som... Jag vet att det finns många sushi-fantaster där ute. Jag ser på TikTok, ni älskar sushi. Alltså, det känns som att Sverige är ett land där folk verkligen älskar sushi. Och vill ni smaka sushi som smakar något utöver det vanliga, gå till det här stället. Alltså, ni har ju sett på mig, jag har varit blown away genom det. Och kameramannen som har testat också blown away. Väldigt trevlig service här också. Väldigt trevligt att sitta här. Alltså, så som jag sa om förra restaurangen, italienska restaurangen, samma sak gäller här. Vill du gå ut på en trevlig date, dra hit. Väldigt mysigt. Sushi date, du vill lägga lite extra, perfekt ställe att, att käka på. Så jag har inget dåligt att säga. Vi testar en bit med deras citronsoja. Jag har ju egentligen bara smakat. Jag har ju egentligen bara smakat en av deras tempurarullar, ganska mycket av deras halstrade. Men jag kan garantera att jag kommer komma tillbaka hit och testa mer grejer. Ni får kommentera om ni vill se mig. Jag kanske kan göra en TikTok, en short av det. Men det här är inte sista gången jag käkar här, kan jag lova. Jag måste ta en till bit. Nu kommer han. Det var länge sedan vi sågs. Alltså det är så många olika vet du, så jag blir helt förvirrad. Vad var det för fisk i tempurarullen? Tempurarullen, då är det tre sorters fisk. Gösen, elfunda och svartborst. Ja, för när jag smakade, jag kunde liksom inte sätta fingret på vad det var för fisk. Det är bara... Men den var så himla... Delvis var den så frasig. Men också liksom... För att vara friterad sushi så tycker jag att den var så fräsch. Jag sa det att det kändes liksom som att allt är så väl komposterat ihop. För den smakar liksom inte... Den är väldigt syrlig, men också liksom friterad. Alltså det, jag förstår vad du menar med sojan. Jag älskar ju soja. Så jag vill ha sojan till. Men wow. Alltså jag har varit helt blown away av allting hittills. Alltså verkligen, verkligen. Vad roligt. Kul att du gillar. Ja, alltså jag sa det att jag kommer gilla... vanlig sushi som man brukar äta, men jag kommer aldrig uppskatta det lika mycket. Du har förstört sushi för mig. Du vet var vi finns någonstans, det är bara att komma förbi. Ja. Vi finns här för dig. Okej, jag ska ställa lite frågor. Du är ägaren av restaurangen. Yes. Det stämmer. Okej. Vad tror du gör er till vad som ska vara, utifrån omdömen, den bästa sushi-restaurangen i Stockholm? Vi jobbar med extremt bra råvaror. Vi lägger extremt mycket tid på, alltså dagligen, och vilka fiskar vi ska jobba med. Och hela tiden försöker förnya menyn för att det inte ska, alltså, det blir roligt för oss också att jobba. Och det är framförallt, som jag sa, extremt bra råvaror. Ja, alltså den här fisken, jag har sagt det genom hela videon. Varenda tugga, sushin innan, alltså allt smälter i munnen så som... Jag sa det till kameran, jag visste inte att fisk kunde vara så gott.
Så det känns som att ni... Vart kommer fisken ifrån? Det är alltså väldigt mycket närodlad. Och till exempel laxen är norsk, odlad i Norge. Hälleflunden, Island. Och norsk kan det vara. Och sen hiramassan är dansk. Hälleflundran, Japan. Blåfena, tonfisken som ni åt i Spanien. Så vi försöker, ja. Det är lite, kommer lite från olika håll. Men försöker vara närodlad väldigt mycket. Det är när Island, Danmark, Norge. De är grymma på fisken. Som sagt, på Nigiri, det ni har också fått, det är, alltså, vi har som sagt 14 olika sorters fiskar. Så det är väldigt mycket som är kvar att testa. Så det är bara att komma förbi. Hur kommer det sig att du öppnade en sushi-restaurang? Vad är din bakgrund inom sushi? Liksom? Jag älskar sushi. Så det var, började exakt, jag är sushi-fantast. Så att 2009 så tog vi över restaurangen, så har vi bara kört. Så ni har öppnat länge alltså? 15 år. Oj, ja, det är... Jag är inte från Stockholm, så jag hade ingen aning, men... Nej, jag har funnits här sedan 2009. Oj, oj, oj. Ja, nej, alltså otroligt gott. Kul! Jag kan verkligen rekommendera. 100%. Tack snälla. Tack så mycket. Tack. Okej, där är vi klara på Hattori Sushi Devil. Och vad kan jag mer säga efter det här, helt ärligt? Ni kan nog gissa vad jag tänker säga. Att det här ska vara Stockholms absolut bästa sushi. Det tror jag på. Alltså jag kan inte se hur man kan göra sushi bättre. Det finns säkert andra ställen i stan som kanske gör det lika bra. Inte säkert, men det är mycket möjligt. Men både jag och kameramannen kommer överens om att det finns ingenting som man kan göra bättre. Det är 10 av 10 sushi. Alltså han har verkligen nailat sushi. Så att ja, som sagt, vill ni testa bra sushi, dra hit. Men där var alla tre restaurangerna för den här videon. Jag är mätt. Så är det här egentligen Stockholms tre bästa restauranger inom sina kategorier? Ja, mycket möjligt. Vi har pizzeria Tutto Bello med de prisvärda pizzorna som smakar väldigt dyrt och väldigt gott. Vi har restaurang Esperanza som hade väldigt bra italienska smaker från Italien. De har tagit dem hela vägen hit. Och sen så har vi Hattori Sushi Devil som ja, nog förvånade mig mest av alla tre restaurangerna i den här videon. Sushi som aldrig förr. Så... Stämmer omdömena? Jag skulle väl ändå vilja säga det. Men jag hoppas att ni tyckte det var kul att följa med. Kommentera sommar om du har kollat hela vägen hit. Det uppskattas väldigt mycket. Och prenumerera om du inte redan har gjort det. Gilla videon om du tyckte den var bra. Och kommentera även vad ni vill se mer av. Om ni vill se mig testa något annat. Vad ni vill se mig testa nästa gång. Så ser vi till att fixa det. Tack för att ni har kollat. Ni är bäst. Mamma mia, Tutto Bello. Ja, vänta på den där brum bara. Testa de tre. Varför tar jag upp två händer när jag ska visa tre? Jag bara, tre. Okej, igen. It's me and you.